Det är tisdag den 4 november och vi ser ett lite mer dämpad börshumör efter AI-rapport. I Sverige så har flera svenska bolag rapporterat, däribland Boozt, Biko och Hacksaw med mera. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, varmt välkomna. Med mig idag har jag Gabriel Mellqvist och vi har flera rapporter att gå igenom. 2 som vi fick igår redan, Biko och Boozt. Lite olika utveckling där. Stämmer. Boozt är väldigt spännande efter Nellys starka rapport. Kom en del siffror igår, nettoomsättning bland annat som ökar med 3% i lokal valuta under tredje kvartalet. Det här är lite lägre än konsensus, men resultatet är däremot så högre än väntat. Så lite blandade siffror. Precis, 67 mot väntade 60 miljoner i vinst och utökar återköp. Hur tror du att det tas emot? Hur har det gått på börsen egentligen? 25% ner på ett år. Jag tror i alla fall att det här är på marginalen positivt. Man släppte ju också reviderad guidning för helåret igår kväll. Prognosen för nettoomsättningen, det här är lite samma dynamik. Den tas ner. Förut skulle den ligga mellan 0 och 6%, nu 0,0 till 3%. Så sämre på nettoomsättning, men prognosen för justerad rörelsemarginal den höjs. Spannet ligger där på mellan 5 och 6 istället för tidigare 4,5 till 5,5. Några mäklerifirmor på stan, Ålandsbanken bland annat, räknar med en positiv kursreaktion just på att liksom resultatsidan är bättre. Jag lägga till att vd Herman Haraldsson skriver att de själva inte är nöjda med den här tillväxtutvecklingen, men de ser en gradvis förbättring när de går in i den viktigaste handelsperioden, alltså jul och Black Friday-shoppingen som ligger runt hörnet nu. Kul! Biko då? Där har det ju inte sett så bra ut den senaste tiden på börsen. Ner 46% på ett år och nu så ökar man omsättningen mer än väntat. Har också en miljardnedskrivning. Ja, det är fortfarande ett stort städprojekt skulle man kunna säga. Igår fick vi beskedet om en stor nedskrivning strax över miljarden. Det här har att göra med att man förkortat nedskrivningstiden. Man vänder som sagt till tillväxt och förväntar också en sådan på 10% om året framåt. Jag kan inte tänka mig annat än att det här är allt sammantaget negativt, men det är klart, någonstans måste man hitta en botten och när man skapar förtroende för att den här städningen verkligen fungerar, då kan det vända uppåt. Innan vi går vidare, lite surare stämning överlag idag. Visserligen så stängde USA-börserna på nära rekord även igår, men nu så pekar terminerna neråt. Goldman Sachs och Morgan Stanley varnar för en korrigering på mellan 10 och 20% närmaste 1 till 2 åren. AI-mjukvarubolaget Palantir rapporterar bättre resultat än väntat och höjd helårsprognos, men backade ändå 5% i efterhanden. Det är ju en aktie som handlats upp över 150% i år. Den handlas för 85 gånger price to sales. Så att det här är ju väldigt, väldigt dyrt. Även om rapporten var bra så undrar man om vilken liksom typ av framtida försäljning ska rättfärdiga de här värderingarna. Ännu en techjätte sluter avtal med OpenAI också. Amazon igår värt 38 miljarder dollar och i Asien så är det överlag lite sämre stämning även där. Nintendo har dock rapporterat bättre vinst och omsättning än väntat. Även en höjd försäljningsprognos för spelkonsolen Switch 2. Det har varit en framgångssaga får man säga. Vi har fått signaler om att en stark Switch 2-försäljning var på gång. Det har rapporterats om att man har beställt mer från underleverantörer. Kul tycker jag att man lyckas följa upp en succé. Det har inte alltid varit så att Nintendo har det har varit lite av ett varannan spelsbolag. Nu har man lyckats få en succé efter en annan. Och så ett par oljerapporter. Oljejätten BP har rapporterat kraftigt vinstlyft trots relativt lägre oljepriser. Svenska oljebolaget IPC däremot minskar resultatet med runt 9%. I andra kvartalet så redovisades ju också ett resultatras. Någonting du vill kommentera där? Kan vi lägga till Saudi Aramco då, en gång i tiden världens största börsbolag som faktiskt lyckas få vinsten att öka med 0,9%. Det är inte lätt för den här sektorn i den här prismiljön som oljan har trendat neråt ganska stadigt, så man får se det som en bedrift. Börsen har öppnat ner nästan 1%. Boozt lyfter 1%. Hacksaw är upp 5%. Också Biko rusar 14,5%. Ja, det var över negativ i min nedskrivningsbild. Då får vi väl se så att man lyckas öka siffrorna i rapporten, så kan ju börsen ibland strunta i
nedskrivningssiffror som man ser som engångskaraktär. Intressant tycker jag. Ja, någon tanke om Hacksaw då, som gick till börsen tidigare i år. Det var väl en stark tillväxt men något lägre lönsamhet, eller? Ja, precis. Om man är optimistisk så vill man se det här som ett Evolution Gaming från 2017. Stark produktion av populära spel, många operatörer kvar att ragga upp som kunder, många geografier kvar. Notera att Astra är det enda bolag som lyckas hålla sig över nollan på storbolagsindex. Eventuellt att man går mot en notering i USA där efter extrastämman röstat ja igår. Helt rätt, för Astra förstås försöker vara med allt mer närvarande i USA, bygger fabriker där, hanterar Donald Trump så gott man kan. Större fotavtryck i USA ses nog som positivt för den här jätten. Academedia rekylerar upp 4,5% efter en köpstämpel från ABG. Även Sobi köpstämplas av Deutsche Bank, lyfter 2,5%. Cibus ser vi lyfta nästan 1% och ska ju rapportera idag. Cibus har rapporterat att det ser helt okej ut. Jag har inte tittat så noga på den här rapporten, men det är ett fint fastighetsbolag som många förvaltare tycker om, så glädjande förstås med positiv reaktion där. Latour. Latour är ett investmentbolag. En del vill inte prata om investmentbolag på rapporter eftersom mycket av innehaven är noterade och redan kända. Men i Latour finns ju den här spännande industridelen som jag tycker är extra intressant. Dels är det kul för att den verkar gå bra nu, men dels är det en bra konjunkturindikator för lite mindre bolag som man kan läsa Latours rapporter för att se hur det går i den verkliga konjunkturen. Orderingången där ökade under Q3 med 17% till 6,7 miljarder kronor. Varav den organiska tillväxten var 10%. Faktureringen ökade också. Visserligen är marginalen sämre från 15 till 13,9%. Men det här är på det stora hela positivt. Jag fastnade också på vd-ordet där man skriver att i den mån vi drabbas av tullar så är strategin att föra dem vidare till kund i mesta mån möjligt. Sen så ser vi även att Afree och Hexpol backar ungefär 1% vardera idag inför sina kapitalmarknadsdagar. Båda har ju kommit med nya finansiella mål inför dess. Precis, Hexpol säger att vinsten praktiskt öka med över 10%. Perioden 2006 till 2030, nettoskuld i förhållande till EBITDA-kvoten ska ligga under 2,5 och så har man en utdelningspolicy. I Afrees fall så är det extra spännande med den här kapitalmarknadsdagen eftersom det gått så dåligt och man ligger så långt efter konkurrenten Sweco. Det gör man visserligen alltid, men den utvecklingen har förstärkts nu. Där har man mål på en nettoomsättning på 35 miljarder kronor fram till 2028. Det ska jämföras med tidigare mål. Förutom att man har mål på försäljningstillväxt på 10% om året. Den har man nu justerat upp. Så vi får väl se hur marknaden är nog ganska skeptisk, men det blir intressant om man lyckas skapa mer trovärdighet under kapitalmarknadsdagen idag. Ett par förlorare, Studsvik och Durox, som båda har rapporterat idag ner 6 och 5% ungefär. Studsvik tyckte jag var en bra rapport när jag läste den. Studsvik opererar ju i helt rätt miljö, dels kärnkraft och dels datacenter. Jag får nästan forska vidare i varför det här går så dåligt, men vi får komma ihåg att det är en aktie som rusat väldigt kraftigt sen i somras. Så jag tror att en normalisering, vi har haft en del sådana börsmysterier som Ovzon förra veckan, Studsvik, även om rapporten är bra så kanske värderingen har blivit lite ansträngd. Ska vi nämna att det är norskt laxtema den här veckan också. Bakkafrost har väl varit först ut och rapporterat kraftigt vinstras. Ja, ingen vidare premiär, svagare än väntat. Man säger själv att man inte är nöjd med resultaten i det här kvartalet. Påverkas av svaga marknadspriser och god global tillgång. Däremot så är laxarna friska uppe i Färöarna och bolaget pratar om att man har stark biologiska förutsättningar i bolaget och att det därmed ser bättre ut på längre sikt. Men nej, i det korta inte så bra. Nej. Vi ska snart runda av, Gabriel. Vet du vad det ska handla om i Börsnörs idag? Det handlar om sport och träning och hälsa. Sats vd är med oss tillsammans med vår egen Peter Hedlund. Enevik har snickrat ihop ett hurtigt specialavsnitt. Mycket spännande. Det vill ni inte missa 11:45. Tack för att ni tittat. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen.
Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.